Kommunstyrelsen har anslagit 60 000 kronor för att införa e-petitioner som är ett sätt att på nätet ta hand om förslag från allmänheten där alla kan delta genom att antingen stödja inlämnade förslag, diskutera dem eller göra egna tillägg till andras förslag. Tom Andersson, kommunalråd för Miljöpartiet i Borås. Varför behöver vi e-petitioner? Ja, vi tycker att vi behöver stödja medborgarnas inflytande i den politiska processen. Och vi vill ge möjlighet att den kreativa processen som faktiskt finns hos medborgarna ska komma in i politiken på ett tydligare sätt. Hur tror du att införandet av e-petitioner kan påverka samspelet mellan väljare och förtroendevalda? Ja, förhoppningsvis så är det en del av att öka medborgarnas inflytande. Och sen nästa steg är ju att vi öppnar upp. Vi har ju öppna möten i Borås stad, men att vi även får in en dialog med medborgarna på ett annat sätt på möten, och att vi kan ha öppna dialogträffar till slut, och att vi helt enkelt stärker medborgarnas inflytande. Hur ser din vision ut när det gäller e-petitionerna om några år, när det gäller antalet förslag och hur de behandlas av nämnderna? Antalet förslag är nog svårt att sia om, men jag hoppas att vi kan få i alla fall ett 50-tal nu i början, och att det också leder till att man använder de här systemen vi har med öppna möten och att allmänheten faktiskt har rätt att komma och ställa frågor. Och att vi utvecklar det på ett sådant sätt att idag så kommer folk oftast när de tycker att någonting är problem, och vi vill ju istället att medborgarna ska komma med lösningar och komma med kreativitet till mötena, och att de istället ska driva processen framåt på ett helt annat sätt. Att man helt enkelt tar del av de visioner